Hej, kul att du är här och vill följa oss från EFS-kyrkan i Ängelholm. Du kommer nu att få se eller höra en predikan från en av våra gudstjänster. Har du några frågor eller vill veta mer om oss som kyrka så kan du alltid gå in på www.efskyrkan.info. Vill du ha tillgång till mer undervisning eller ta del av våra inspelade konferenser eller gudstjänster, gå gärna in på vår playkanal efskyrkan.tv. Nu ska vi lyssna på denna veckas predikan. Vi måste börja med att be. Eller vi fortsätter vår gudstjänst med att be. Tack gode Gud för ditt ljud så att vi kan få höra varandra. Kom och hjälp oss höra dig idag. I allt buller som vi lever i. Alla intryck, alla röster, allt oljud. Tack för ditt ljud. Som vi kan få koppla på, precis som den här mikrofonen. Jag vill koppla på så att jag kan få höra dig just nu, Jesus. Och en gudstjänst innehåller så mycket, allt till din ära. Så jag ber dig, Gud, om nåden. Att allihopa här inne idag ska få något ljud av dig. Om det är en strof i en sång. Om det är ett citat, om det är en känsla eller en salig visshet om att du finns, Gud. Låt oss alla få en del av ditt ljud idag. Du räcker till för oss alla. Vi inbjuder dig, Jesus, att fortsätta vara med i den här gudstjänsten. För du är anledningen till att vi är här. Ingen annan. Bara du. Det handlar om dig. Amen. Hemnet. Är det någon som känner till denna platsen? Det är en plats på internet. En sida. Är det någon som vet? Hemnet. Mm. Man kan besöka Hemnet och se vilka hus, villor, platser som är till salu. Kanske är det en plats för att drömma sig bort till ett annat boende eller ett till boende. Eller så är det en plats som bekräftar att jag har det rätt så bra där jag har det just nu. Men jag tänkte vi skulle titta på några bilder som jag har tagit fram från Hemnet. Och jag har avidentifierat bilderna så att om det är någons hus som ligger ute så kommer ni vara säkra. Så vi kollar här på bild 1. Tänker att det ska komma upp ett hus. Åh, va? Är det någon som bor här? Alltså, här kan vi tänka sig bo. Va? Havet, gräset, lite sand. Ett sånt underbart hus med sånt fint tak. Känner ni? Mm. Det är ju... Tur att det inte syns på bilden att precis bakom här går en sån jättehård trafikerad 90-väg. Men alltså ändå, kolla. Det ser man ju inte. Det är gött alltså. Om vi tittar på en bild till. Det är när man kommer in i ett hus. Det är mycket då man kan få en känsla. Amen, alltså. Entrén va? Ordning och reda. Förvaring. Förvaring. Det är ändå bra för alla våra grejer och sånt. Va? Och så lite så harmoniskt ljus, lite lampor, det är inga grejer framme. Ditt första gott intryck, är det inte det? Ljust och frävt. Mm. Det man inte vet när man tittar på bilden är att de dörrarna där till höger, öppnar man dem så bara väller det ut grejer. Innebandyklubbor, bollar, gympapåsar med lite så tvivelaktiga handdukar i. Pantburkar, städgrejer, men det ser man ju inte här, utan det här är ju bara underbart. Vi tar nästa bild alltså. Vi ska se. Amen, köket. Oh my god, som kidsen säger. Det passar ju. Och, min gud, alltså kök. Här finns det plats för bullbak och läxläsning, kaffe med bästa vännen.
samtal om livet, så här, matlagning som pågår i timmar och alla bara, åh, det är det bästa jag har ätit. Man bara så, ja, eller hur? Mm. Oh. Alltså det man inte ser här, det är ju att det är totalt kaos i alla de skåpen. De har glas i alla skåp. Och havregrynen delar plats med inlagd gurka. Så det är liksom inte alls, men ändå alltså. Kolla. Och man ser inte heller nu på bilden, men det är en sån fruktkorg. Och allt är i plast. Det ser man inte. Ah, här kunde jag lätt tänka mig att bo. Vi tar en bild till. Liten del av ett vardagsrum. Ah. Alltså där ser man ju direkt, den filten är inte från ICA Maxi precis. Och brasa och inga popcorn på golvet, vad jag kan se. Nej, det har inte ni heller. Alltså inte jag heller, men jag har hört om att... Oh, här tänker man liksom att man kan varva ner efter en dag. Här sker också goda samtal. Livet pågår och det är harmoni, tycker jag, den här bilden liksom. Sen det man inte ser det är att det är full kaos på ovanvåningen. Syskonen bråkar, den som har låst in sig på toaletten. Som är jättesur, men det ser man inte här. Det är ändå härligt. Alla dessa rum, alla dessa hus och alla dessa föreställningar. Och alla dessa människor med våra rum och våra föreställningar. I varje människa så finns de här rummen. Vissa rum är välbesökta, till och med lite slitna. Rum som vi hänger i mycket. Och vissa rum är låsta. Vi hittar inte nyckeln kanske, till och med borttappad. Vissa delar av vårt liv, de visar vi gärna upp. Och vissa delar av rummen av våra liv, de förblir skrymslen, små städskrubbar bara. Alla dessa rum som en människa har inom sig. Jag vill att ni ska få lyssna till en sång som teamet ska få sjunga för oss. Om dessa olika rum som vi alla bär inom oss. Små rum och alla speglar de olika sidor av samma sak. Jag går igenom små rum i mig. Jag har en underlig dröm där jag får träffa en flicka som vet nästan allt om mig. Och hon berättar så vis om mig. Om allt som jag visste men inte kunde se. Om allt som jag gjorde men aldrig fick förlåta. Om allt som jag tänkt men inte förstått. Och allt som jag fått som jag slarvat bort. Jag går igenom mig själv. Jag går igenom de olika sidor som bor i mig. Och alla har de en färg, ett namn. Jag har en ovanlig vän som berättar om ting som hör samman på flera sätt. Och jag vill lära. Om allt som jag visste
aldrig fick förlåta om allt som jag tänkt men inte förstått och allt som jag fått som jag slarvat bort. Jag får veta sanningen om sånt som inte finns. Jag får möta människor som bara blir symboler. Jag får höra läran om allt det som aldrig hänt. Jag får möta flickan som är jag, som inte finns men som vet allt om allt. Jag går igenom snorren och alla aspar glömda och lika sidor av samma sak. Jag går igenom små rum, små rum. Lisa Nilsson sjunger om de små rummen. Tusen tack. Och en av stroferna är: jag har en ovanlig vän som kan berätta om ting som hör samman på flera sätt och jag vill lära mig allt om sånt. Vi ska läsa en av dagens texter. Eftersom vi vill lära oss allt om sånt så läser vi. Kommer säkert komma upp här. Och det är ifrån första Korintierbrevet. För er som har bibel har man inte så mycket idag. För man har det kanske i telefonen eller så kommer det bekvämt här. Men har ni din bibel så läser vi i första Korintierbrevet. Och vi läser i kapitel 12 och vers 12. Ty liksom kroppen är en och har många delar. Och alla de många kroppsdelarna bildar en enda kropp. Så är det också med Kristus. Med en och samma ande har vi alla döpts att höra till en och samma kropp. Vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria. Och alla har vi fått en och samma ande att dricka. Kroppen består inte av en enda del utan av många. Jag tänker nu när jag har läst att det här måste vara viktigt för det är mycket liksom upprepningar. Ja. Om foten säger, men jag är ingen hand, jag hör inte till kroppen, så hör den lika fullt till kroppen. Och om örat säger, men jag är ju inget öga, jag hör inte till kroppen, så hör den lika fullt till kroppen. Om hela kroppen var öga, vad blev det då av hörseln? Och om allt var hörsel, ja, vad blev det då av luktsinnet? Men nu har Gud gett varje enskild del just den plats i kroppen som han ville. Smaka på den meningen. Nu har Gud gett varje enskild del just den plats i kroppen som han ville. Om allt sammans var en enda kroppsdel, vad blev det då av kroppen? Ja, vi har fattat, eller tydligen inte. Nu är det emellertid många delar, men en enda kropp. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver dig inte. Och inte heller huvudet till fötterna. Jag behöver er inte. Tvärtom. Också de delar av kroppen som verkar svagast. De är nödvändiga. Och de delar av kroppen som vi inte tycker är fina. De gör vi så mycket finare. Och de delar vi skäms för. De omger vi med så mycket större anständighet. Något som de anständiga delarna inte behöver. Men när Gud satte samman kroppen. Alltså det är Gud som har satt samman kroppen, inte du och inte jag. När Gud satte samman kroppen så lät han de ringare delarna bli särskilt ärade. För att det inte skulle uppstå splittring inom kroppen. Och för att alla delarna skulle visa varandra samma omsorg. Lider en kroppsdel så lider också alla andra. Blir en del hedrad så gläder sig också alla andra.
Jag tror min son kan skriva under på detta. Nu vet han inte alls om att jag säger detta. Han klämde sitt finger illa i sommar på konfaläger. Riktigt, riktigt illa. Han får lite skylla sig själv, för det var ju något pågående bus. Sånt som händer. Men nageln blev riktigt illa tilltygad och det påverkar hela kroppen. Det gör så vansinnigt ont. Har ni klämt fingrarna någon gång? Oh, man kan liksom riktigt... Det påverkar hela kroppen. Och egentligen så behövs det inte så jättemycket mer om detta. För den här texten är så oerhört god mot oss. Den är så viktig. För kroppen är ju vi. Alla vi som sitter här inne idag. Och texten talar om för oss hur värdefulla vi är. Hur sammansatta vi är. Inte alls ensamma. Ser ni det? Så sitter du här idag och har hängt lite för mycket i rummet. I dig själv som talar om att men du är ensam. Du är inte viktig. Spelar ingen roll vad du gör. Så är det dags att öppna den dörren och komma ut. Och så ska du få träffa min ovanliga vän. Som kan berätta hur ting hör samman på flera sätt. Det är dags att komma ut ur vissa av rummen och göra dig hemmastad i ett annat rum. I ett rum som säger att du är viktig. Att du tillhör kroppen. Att dina tankar är värda att lyssna på. Att ditt liv är värt att leva. Att ditt hjärta är värt att slå. Inte ett rum som låter tankarna snurra om och om igen på samma sätt. Och så är man tillbaka på ruta ett. Är det någon som kan känna sig igen i det? Att man ibland hamnar, åh, nu är jag här igen. Att hamna på samma plats igen och igen. Det kan i alla fall jag göra. Det kan vara i olika saker. Det kan vara i en relation som du befinner dig i. Det kan vara ditt mående. Det kan vara på jobbet. Det kan vara din syn på dig själv eller din syn på andra. Uppsatta mål. Nu så. Nu banar mig. Så får man kanske säga. Och sen så är man på samma ställe igen. Fast man så gärna vill få till den där förändringen. Och så är jag på samma ställe sen igen. Och så är det lätt att tänka. Jaja, det blir inte bättre än så här. Alltså jag kan. Jag får nöja mig här. En väldigt klok man. Jag tror alla känner igen hans namn. Albert Einstein. Han säger... Definitionen av galenskap, det är att göra samma sak igen och igen och förvänta sig andra resultat. Definitionen av galenskap, jag säger inte att någon här inne är galen mer än mig själv. Det är att göra samma sak igen och igen och så förväntar jag mig ett annat resultat. Så kanske det är dags att vi städar i vissa av våra rum. Öppna dörren, kommer ut. Och kan du inte det så kanske det är dags att bjuda in någon annan i det rummet där du sitter. Och är det så att du känner igen dig av det som jag säger så är du i gott sällskap. Vi sitter alla i samma båt. Vi blir så otroligt lätt lurade, lockade till att tro att vi kan inte mer än så här. Egentligen är det kört men jag gör mitt bästa. Vi luras och tror att andras hem, de är bättre. Det är bättre än det jag har där. Det är där det skulle hända. Bor jag bara där? Eller får jag bara det där köket, då tror jag ändå att jag skulle få någon typ av harmoni. Vi luras till att tro så. Vi luras och tror att andras kroppar är bättre än den vi själva har. Att andras liv, att andras relationer är bättre än det vi själva har. Och Magnus nämnde detta förra söndagen i sin predikan. Jämförelsens förbannelse, sa han. Och det är så lätt att vi hamnar där. Och ibland så tänker jag, varför kämpar vi så otroligt mycket med det? När vi ju vet att det finns ingen annan människa i hela världen som är precis som jag. Jag tror att alla ni tror att det är sant också. Helt unik, totalt unik. Är jag. Det finns ingen annan människa som är som du. Det är ingen annan som har det värdet som just du har.
Är inte du med, då fattas någon. Går inte att ersätta just dig eller mig. Helt unik. Hur kan jag då vilja vara någon annan när jag redan har det högsta värdet? Du är den du är för att Gud skapade dig till att vara just du. Och så luras vi att tro att det är inte sant. Och den onde försöker lura oss att vi inte räcker till. Han försöker också lura Jesus själv när Jesus gick här på jorden. Innan Jesus dog så var han ute i öknen i 40 dagar. Utan mat, utan vatten. Han fastade i 40 dagar och 40 nätter. Då är man rättsleden, misstänker jag. Jag har aldrig gjort det. Och när han då har genomfört detta, då hugger den onde honom och möter upp honom ute i öknen. Vi ska läsa det. Och då läser vi från Matteus kapitel 4. Vi läser från vers 1. Sedan fördes Jesus av anden ut i öknen för att sättas på prov av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Skönt att veta att Jesus är mänsklig. Då kom frestaren och sa till honom: du, om du är Guds son så kan du befalla de här stenarna och bli bröd. Jesus svarade: det står skrivet, människan ska inte leva bara av bröd utan av varje ord som utgår ur Guds mun. Tänker han, den onde. Då tar djävulen honom till ett ställe, till den heliga staden, och ställer honom högst upp på tempelmuren och sa: om du är Guds son, kasta dig ner. Det står ju skrivet, han ska befalla sina änglar och de ska bära dig på sina händer så du inte stöter foten mot någon sten. Visa mig. Jesus sa det till honom: det står också skrivet, du ska inte sätta Herren din Gud på prov. Tänker den onde. Kom åt nytt försök. Det här kan vara ditt liv. När han försöker igen och igen. Då tog djävulen med honom upp på ett mycket högt berg och visade honom alla riken i världen och deras härlighet och sa: allt detta ska jag ge dig om du faller ner och tillber mig. Då sa Jesus till honom: gå din väg, Satan. Det står skrivet, Herren din Gud ska du tillbe och endast honom ska du dyrka. Då lät djävulen honom vara och änglar kom fram och betjänade honom. Jag tror varje dag att du och jag utsätts för de här prövningarna, de här trycken mot våra liv. De kan vara små, osynliga för andra och göra jätteont i dig och mig. Men det som är speciellt med den här texten och som en annan person har låtit mig inse en gång när jag hörde detta, det är att när djävulen ofta pratar till oss, så redan första ordet när han öppnar sin mun så är det lögn. För han säger här, om du är Guds son så gör så här och så här. Om du är Guds son, det är lögn. Gud är. Jesus är Guds son. Är ni med? Han kan inte ens öppna munnen innan det kommer ut dumheter och falskheter och lögner. Om du faller ner och tillber mig, då ska inte falla ner och tillbe dig. Tillbe redan någon annan. Och jag tror att du kan sätta det omet i ditt liv. Om jag får vara med. Du är med. Ta bort om. Om jag skulle klara detta. Du klarar detta. Om jag vågar öppna min mun och möjligtvis säga någonting till någon. Din mun är öppen. Bara släpp in. Dina rum är öppna. Släpp in folk i dina rum. Om jag är medräknad, om jag är okej, om jag syns,
du är medräknad. Du är mer än okej. Och Gud ser dig varje stund. Om jag kan bli förlåten för det som har hänt i mitt liv. Du är förlåten. Om en lögn. Jesus är Guds son. Du är Guds barn. Du är förlåten. Och dagens tema som är nådens gåvor. Det är ju vi. Vi är ju ett gäng människor här tillsammans. Som vi har läst om nu upprepade gånger och sjungit om redan. Vi är olika delar. Gud har skapat oss precis som han vill ha oss. Vi hör ihop. En enda kropp. Men olika delar. Vi är alltså gåvor. Nådens gåvor till varandra. Det tror jag också dagens nådens gåvor vill påminna oss om. Absolut allt det här goda med den kan predika och den kan göra det är också gåvor. Men vi är gåvor till varandra. Vi kan se varandra, vi kan släppa in varandra i våra rum. Vi kan påminna varandra om vårt värde. Och det som Lisa sjunger om i sången, det vill jag lära mig allt om. Det vill jag också lära mig mer om hur vi hör samman på flera sätt. De sista två veckorna i Ängelholm, det avslutas idag, så pågår nere i Skälderbikens hamn innebandy outdoor. Det bara motsätter sig direkt inne ute. Innebandy som spelas inomhus, men 2 veckor om året så spelar vi utomhus. Så det byggs upp 8 lite mindre provisoriska planer nere i Skälderbikens hamn. På en stor grusplats där alla båtar bor och sover om vintern. Som nu får vara i vattnet och komma i sin funktion. Och så tar innebandy folket över och spelar verkligen innebandy från morgon till kväll. Utomhus. På den här, och jag har varit där mycket för att mina barn hänger där. Så vill jag hänga med mina barn, se dem, så får jag hänga med dem där. Och det är ett fint ställe att vara på. Och solen har ju lyst, så vi har kunnat vara ute och njuta av detta. Mm. Det har ju varit varmt och solen har lyst. Och den här platsen som vi då är på, den är alltså bara en enda stor grusplats. Och eftersom solen gassar, det rör sig massor med människor, så efter ett tag så kommer gruset längre och längre upp. Och det liksom rör sig i luften. Och allt där inne täcks till sist av lite damm. Av det här gruset som kommer upp. Så man kan själv känna sig lite grusig när man kommer hem och känner, oj, jag har verkligen varit i det här dammet. I en hörna på outdoor så finns det en provisorisk affär. Där man kan köpa innebandy grejer, klubbar och bollar. Och för er som tror att det bara är klubbar och bollar så är det ganska mycket mer man kan köpa till sin innebandy kärlek. Det är lindor till klubban och det är olika blad och det är väskor och det är målvaktskläder och det är massa saker. Och det kan du köpa här i en hörna. Och jag gick förbi där, många gånger har jag gått förbi de här dagarna och allt som de säljer är liksom täckt med det här dammet. Alla klubbor, alla inneskor och allting, det är liksom, när man går förbi så tänker man lätt, inte det bästa sättet att sälja, så ser lite sunkigt ut, allting är liksom lite dammigt och ändå så ser jag hur barn och ungdomar köar till att få titta på de här sakerna, kanske köpa någonting. Varför det? För att de vet värdet av de här grejerna. De vet att det spelar ingen roll att det är lite damm. För att det här är en riktigt bra klubba. Funktionen är fortfarande perfekt. Jag tar hem den, jag dammar av den. Sen använder jag den. Det spelar ingen roll att det är damm på grejerna. För att de vet värdet. Ett tränat öga vet att den här grejen vill jag köpa här. För att det har ett bra pris och värdet är jättehögt. Kanske som vi ska sjunga i en senare psalm. En salig visshet om att man vet någonting. Jag ser något som ingen annan ser. Och för oss andra så såg det lite mediokert ut.
Och då har jag tänkt så här i veckan att jag borde stå här framme täckt av damm. För jag känner mig så ganska ofta. Livet har dammat till mig också. Och ibland så låter jag bara dammet vara kvar. Palla. Orkar inte. Men jag har också fått i mitt liv nådens gåvor. Jag har familj, jag har vänner som ser mitt damm och ändå säger: men där är du ju, Revan. Vi ser dig. Vi tycker du är bra. Du är värdefull. Du betyder något för oss. Jag har vänner som dammar av mig och som hjälper mig att komma ut ur vissa av mina rum som jag ibland stannar i för länge. Rum som jag faktiskt inte riktigt egentligen trivs i, om man ska vara ärlig. Och de gör inte mig bättre. Och jag ser inte klart där inne. För det är för dammigt. Jag ser inte värdet på saker. Rum som är själviska, bittra, jämförelsens rum. Rum som säger: men du, det var väl inte så här ditt liv skulle bli. Har du verkligen koll på läget? Kan du verkligen stå där på söndag och säga något? Det är rum som lockar mig till att tänka att jag kanske ska stanna kvar här inne i det här rummet. Så kommer jag in i Guds hemnet. I Guds rum som är ljust. Och det är varmt. Och där finns inga sådana bakom dörren bråte. Där finns ingen 90-väg som lurar och med fara runt hörnan. Det finns inga bråk på ovanvåningen. Det finns inga frukter av plast. Det är äkta. I Guds rum finns det inga fallluckor, inget som lurar mig. I Guds rum när jag går in där så är mitt hem vackert. Inte för att det är fint, utan för att jag finner ro. Bara i dig har min själ sin ro. Och i Guds rum när jag går in där så får jag höra att nej, du har inte full koll på läget, men jag har det. Jag lovar. Och jag får höra att jo, du har något att säga på söndag. Vet du varför? För att jag säger det. Jag använder dig. Jag vill det. Vi är gåvor till varandra. Vem kan du ge den hälsningen vidare till? Vems damm ska du se igenom? Och vem låter du damma av dig? Är du redo för det? Är du redo att ta emot den gåvan? Dammiga är vi, men med ett enormt värde. Läser vi en enda rad till i den långa texten jag läste tidigare så står det: ni utgör Kristi kropp och är var för sig delar av den. Vi må vara dammiga, men vi har ett otroligt högt värde och vi är gåvor till varandra. Så ditt damm gör dig inte mindre viktig. Ditt värde är lika högt och Gud ser igenom det dammet. Och det är vi kallade att göra på varandra också. Så vi kan få lämna de här falska, trygga rummen som vi tror är sköna att hänga i. Och gå ut i andra rum. Och går inte det, så släpp in någon annan i ditt rum. Som får dela ditt damm med dig. För det när du gör det, då kan du förvänta dig nya resultat. Då gör du något nytt. Då gör Gud något nytt i dig. Och du tillåter det. Då kan du också förvänta dig ett nytt resultat.
gammal vän till mig heter Anna har skrivit en sång också om de här rummen. Och refrängen i den lyder så här. Gud kom och var i mitt innersta rum. En plats som stått och väntat på att bli ett vardagsrum. Jag har samlat skrot vid dörren som vi måste rensa bort. Men sen skriv ditt namn där inne. Ta det till dig om du tror att det är till dig idag. Att du behöver ta bort skrot för dörren. Och sen låta Gud skriva sitt namn där inne. Gud, tack för att du ser oss allihopa. Tack för att du kan använda vårt damm. Att det har ett värde som kanske inte alla andra ser, men du ser det. Och du ställer dig gärna i kö för att komma fram till oss. Och för att vara med oss. Att vi är tilltufsade och dammade, det gör ingenting för dig. För du har skapat oss precis som du vill. Och vi är okej. Vi är med. Vi är förlåtna. Vi är dina barn. Det finns inget annat. Och som de här ungdomarna fick lära mig att se värdet, så vill jag också ha den saliga vissheten i mitt liv om att jag är okej. Saliga visshet, Jesus är min. Det är sant. Himmelens glädje fyller mitt sinn. Det är helt otroligt. Och vi får vara gåvor till varandra, Gud. Hjälp oss att igen inse att vi är delar av en och samma kropp till för varandra. Det är inte meningen att vi ska sitta ensamma i våra rum. Så med din hjälp, Herre, denna söndag, hjälp oss att komma ut ur de rummen som inte är goda för oss att vara i. Där vi faktiskt bryts ner, där vi lyssnar för mycket på fel röst i vårt liv. Hjälp oss hitta nyckeln, hjälp oss komma ut i ditt rum. Som ger oss nya chanser, nya möjligheter, och det ger oss bara goda gåvor. Hjälp oss idag, Jesus, att kanske gå till förbön om du manar oss till det. Att be en annan människa om hjälp att låsa upp i våra rum. Eller kanske innan dess ta bort det här bråtet som ligger. Hjälp oss att se varandra här inne i salen idag. Om det är någon jag ska säga någonting till. Eller ge ett leende. Eller någon annan människa som du har lagt på mitt hjärta nu, Jesus, under tiden. Just det, han eller hon. Jag ska skicka det där sms:et. Gåvor till varandra. Tack gode Gud. Du vill inte vi ska vara ensamma. Vi är inte ensamma. Vi ingår i din plan. Nej, vi ser inte slitet och vi förstår inte alls allt som händer. Men det är du som är Gud, inte jag. Det är du som har koll, inte jag. Och jag vill följa dig för att jag vet att det är gott för mig. Jag vill bo i ditt hem. Och jag vill att du ska bo i mitt hem, i mitt hjärta, i alla mina rum. I ditt namn, Jesus. Amen. Som kyrka är det en glädje att få spela en liten roll av allt Gud gör i och genom ditt liv. Vi vill gärna fortsätta följa dig på den resan. Och vill du ta reda på vad ditt nästa steg kan vara på din resa med Gud, så gå in på efskyrkan.info/nästa-steg. Vår längtan är att få se människor och samhällen förvandlade av Jesus. Genom en kyrka som återspeglar Guds hjärta
bär varandra och betjänar människor varhelst vi befinner oss varje dag.